Glimt Sport presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor, och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Just nu så håller man på att rusta upp på Stora Valla i Degerfors inför säsongen. Det har installerats nytt ljus och det byggs på alla håll och kanter. Måndag den 12 april så är det allsvensk premiär för Degerfors IF mot AIK på Friends Arena. Inte sedan 1997 har Degerfors spelat i allsvenskan. Glimt Sport träffade laget i snålblåsten på en träning inför säsongspremiären. Vad säger du om vintern här nu då, när ni har taktat upp lite grann? Det är inte superettan längre utan den allsvenskan. Nej, men det känns bra. Det var en tuff säsong. Mycket träning och match. Så det, jag tycker vi är redo. Vart ligger ni ungefär i fas, tycker du? Jag vet inte. Vi får återstå och se. Men jag tycker vi ligger i bra fas. Vi har matchats bra och haft fina resultat med. Så det, vi är redo. Det blir lite speciellt att gå till Göteborg och spela mot Blåvitt till exempel. Ja, men det är klart det blir. Samtidigt så tar jag inte för stora växlar över det, utan varje match vill vi vinna och kommer gå för det. Vilka styrkor har ni då, tycker du, som du ser i Degerfors här när ni går in i den här säsongen? Nej, men det var en helhet som är bra. Många bra spelare och ett grundspel som är riktigt bra. Och kommer chocka många lag, tror jag. Förra året många mål. Vad tänker du målskytt är när det är allsvenskan? Lite nya försvar och... Ja, nej, men det kommer bli tufft. Det gäller att ligga på en hög nivå hela tiden, och sen när väl lägena kommer så måste man vara så pass kylig så att man kan hitta nätet. Så då, jag är inte orolig. Ja, Johan Bertilsson, tankar inför säsongen? Nej, skönt att det drar igång. Det är kul. Man har längtat länge och ser fram emot det lite extra när det är allsvenskan och vi är nykomlingar, så det blir roliga matcher hela tiden. Kom tillbaka till Degerfors förra året. Trodde du att det skulle gå så här bra? Det trodde jag faktiskt, men sen fanns det inga garantier eller så, men visste att laget var bra och att jag själv skulle vara bra också. Så sen vet man inte hur bra övriga lag är så där, men jag visste att vi skulle vara rätt säkra på att vi skulle vara med och utmana om det. Du har ju spelat allsvenskan en hel del, du plockar med mycket erfarenhet in här. Vad tänker du där? Det blir tuffa matcher hela tiden. Kommer bli, om man jämför med förra årets upprättan, så det blir ett snäpp upp på allting. Vi kommer bli lite hårdare straffade för misstag. Vi kommer få jobba lite hårdare för att skapa några egna chanser med. Men det finns goda möjligheter att göra något bra även i år. Det går ju att plocka med sig lite medvind som ni hade förra året in i det här året. Jo, men så är det. Det finns ett gott självförtroende. Vi har vunnit mycket matcher under senaste året och lite innan det också. Så då, det är klart det där. Sen kan det bli en omställning med hur man hanterar en förlust eller så där. Vi har inte förlorat allt för många matcher man tar förra året, men så det är både och det där, tror jag. Men det ska vi vända till inför det. Ja, vad tänker du om motståndet? Det är AIK borta nu direkt här, och det är en kul match. Det är lika bra att ta någon av de stora direkt, så det får åka upp och spela avslappnat och göra så bra vi kan, så finns det möjligheter att vinna. Din egen roll då, den kommer vara att du kommer ligga lite bakom forwards som vanligt? Jag hoppas det. Det är väl det som bäst. Sen har vi provat lite olika. Jag har haft olika roller med och lite i formation och sådär. Bytt och provat lite, men det är vad jag siktar och hoppas på. Nycklarna då när ni ska dra igång här? Nej, det är att vi fortsätter på oss själva eller så. Det spelet som har gjort oss framgångsrikt, och så hela tiden varje vecka var så bra som möjligt. Ibland kommer kanske inte ens det räcka, men vi behöver prestera absolut på topp varje helg för att ta poäng. Ja, Adam Kalén, du har varit här i Degerfors några år nu. Fem år har det blivit nu, så ja, kul. Kom hit som ung akademispelare, 15-16 år. Berätta lite om den tiden. Jag skulle söka in till gymnasium och bli tipsad av en kompis som var ett år äldre som hade flyttat hit. Och dit på provuttagningen när jag var 16 då, och fick en väldigt bra känsla med Solberg som är tränare nu och även Stefan Jakobsson då. Väldigt seriöst och bra, ett bra ställe för mig att utvecklas, och sen gick jag genom U16, U17, U19, U21 och så nu A-laget då. Så det är jättekul. Ja, det är en hel utveckling. Ja, verkligen.
Ja, vad tänker du här när veckan kvar ungefär till seriestart? Ja, det är, man har väntat på det här nu nästan ända sedan. En dröm? Ja, man har kollat på Allsvenskan när man var liten och det är klart man alltid har drömt om att spela där och få göra det nu med Degerfors där man ändå har varit ett tag och var med och ta steget upp och ja, det är jättestort. Man har väntat ända sedan det blev klart att vi skulle gå upp på den här premiären så ja, det skulle bli skitkul. Ja, motståndet här då, vad tänker du, vad ska ni ha för målsättning? Det är klart det kommer bli tufft, det är några steg upp nu från Superettan såklart och det är mycket mer spets och bättre lag helt enkelt så det kommer bli tufft. Vi kommer börja prestera bra men sen tycker jag även vi har sett på försäsongen att vi kan mäta oss mot de bästa lagen i Sverige och vi spelar vårat spel och vi känner liksom att vi tror på det och vi har tagit steg och blivit bättre på det. Så ja, jag har stort förtroende på oss och jag tror vi kommer göra det bra i år. Tycker du det med vanligt gräs och konstgräs? Nu är det kallt här och jag är på konstgräsen. Mm. Man känner inte den där lukten riktigt. Nej, man hade helst velat att det hade varit lite bättre nu då, så att vi kunde vara på gräset och lira. Men ja, nu får vi ta det för vad det är. Vi får känna på gräs på måndag mot AIK. Det blir kul. Det är där fotboll ska spelas. Ja, Friends Arena också. Det blir kul va? Ja, jättefin arena. Så det skulle bli kul att komma dit. Tobias Solberg, veteran här och för lite grann av traditionen vidare och första tränare. Ja, så är det ju. Det stämmer. Så det är kul och spännande att få dra igång mot en ny intressant säsong för egen del också och få uppleva allsvenskt spel igen. Ja, den här, vad berättar om hösten lite grann som du såg på den? Ja, det var ju en oerhört kul säsong som det blev. Väldigt konstig säsong också. Dels var det jag hade som mitt första år som huvudtränare och sen var det corona som kom och fick skjuta på seriestart. Nu kom inte igång förrän i juni och blev en väldigt komprimerad säsong och gick ju över all förväntan egentligen och där och vi fick med oss bra resultat efterhand där och var i toppen och var klara på väg upp och sen det blev en lång avslutning i sista matcherna, men samtidigt var det många omständigheter som gjorde att det blev lite tuffare också än kanske det har sett ut innan. Så jättestarkt av oss att kunna fixa det och det ska bli oerhört härligt att spela nu då, att den här säsongen ska dra igång. Ja, om ni får med lite grann av ångorna, det är lite medvind som ni hade under hösten kanske när ni går in i den här säsongen. Ja, men så är det absolut. Det vill man ju ta med sig. Samtidigt för vår del är det viktigt nu eller hela tiden att gynna det som har varit utan blicka framåt. Men samtidigt vill man ju ta med saker och ta lärdom av saker, absolut. Och nu är det ju bara fullt fokus här nu på det som komma skall här. Vad säger du här om vintern och träningen och nyförvärven? Jättespännande. Jag har haft en bra försäsong tycker jag. Men de flesta i träning ofta. Några alltid är borta lite sådär, lite små grejer. Men jag har haft i stort sett alla igång och nyförvärven har sett bra ut. Så nej, vi känner oss väl rustade inför det som komma skall också. Du har väl tittat lite grann på motståndare, lite video, lite så. Vart ligger ni tror du? Vad tänker du? Ja, det är så svårt. Det är så svårt att säga så. Vi har ju fått några bra kvittan i träningsmatcher. Men det är ju som sagt, det är ju träningsmatcher också. Det får man ta för vad det är. Visserligen i Svenska Cupen har vi haft några bra matcher också mot bra motstånd. Och där märker vi ju att känner att vi kan mäkta oss med det motståndet och göra bra insatser och vi har gjort bra prestationer där så samtidigt får vi vara ödmjuka om att veta att det är ju ett snäpp upp och kanske tänder till skruva på ytterligare knappar här av lagen som vi har mött men nej, vi känner en stark tro till den här gruppen och det här gänget att vi ska kunna göra det bra. Mm. Har ni gjort några förändringar rent taktiskt här när ni kliver upp en division till eller? Nej, ingen rent taktiskt så om man tittar vår spel spelidé är ju den samma arbetssättet med. Det egentligen handlar mer om för vår del att bli ännu bättre på alla de delarna. Bli noggrannare i vårt försvarsspel, både högt som lågt. Bli noggrannare i vårt bollinnehav, lågt och även högt i vårt sätt att skapa målchanser. Det kommer bli tuffare. Vi kommer möta både, ja, framförallt bättre spelare som gör att det blir tuffare. Då. När ni satt här när ni har fått in alla spelare, att det är målsättning. Så det var, vad ska man sätta? Ja, det jag vet inte. Vi har inte diskuterat något sånt mål så att det blir svårt tror jag, utan vi vill ju
liksom sikta på att göra bra insatser varje match. Och vi känner att vi har chans att kunna göra bra prestationer, så har vi chans att kunna störa alla lag. Så den känslan har vi med. Och sen måste vi också vara realistiska och tänka för vår del, om man tittar så är det ju ett primärt. Vi ska ju först och främst se till att vi har tre lag bakom oss. Det är ju det huvudmålet. Sen har vi säkert möjligheter att kunna göra ännu bättre. Men det är ju det prio ett för oss. Oerhört läcker premiär får man säga. AIK på Friends. Det är synd att detta är folk. Det kanske hade gått bussar från Degerfors och lite överallt också. Ja, verkligen. Det hade ju varit häftigt generellt att få lite publik. Fester kring matchen också som kommer höja stämningen, precis som du säger. AIK borta, jag minns ju 2005, premiären i Superettan, så fick vi ju AIK borta också då i första matchen, och då på Tråsunda tror jag innan de rev det där, att det blev, var nästan 20 000 där, och det hade säkert varit någon liknande i premiär även här om det hade tillåts publik. Så, men det är häftigt i vilket fall för vår del att få spela allsvenskan, så det, bara det kommer bli det blir häftigt. AIK som motståndare i premiären. Ja, stämmer. Och det kommer spelmässigt. Bli, ja, men det är ju AIK. Det är ju storklubb. Ja, verkligen. Och ett av Sveriges bästa lag. De kommer vara med och slåss om SM-guld, helt klart. De har ju en jättebra trupp. Så det är all press ligger ju på AIK. Och vi kommer ju komma upp och göra en bra prestation och försöka störa dem. Och snå åt oss alla tre poängen, så är det ju. Men det kommer bli oerhört tufft. Vi ska vara glada om vi kniper en poäng. Men ändå. Glimt Sport presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor, och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.